den gröna sektorn. Mm. Jag tänker på vindkraftverk. Det är dåliga nyheter står i backen. Ja. Nej, men det är så tydligt liksom nu med Ørsteds, danska Ørsteds vinstvarning här. Alltså jag brukar alltid säga att det finns de två absolut viktigaste hållbarhetsfaktorerna. Det är tillväxt och lönsamhet. Har du inte det liksom, så har du inget bolag kvar att investera i. Så att det, då är all diskussion skäligen överflödig. Men det var ju en hype, framförallt i slutet på 2020. Och vi ser liksom där European Renewables Indexet i grönt där det toppar precis vid årsskiftet 2020-2021. Och sen har man fått en gradvis tillnyktring. Det är fortfarande kanske lite högt värderat, men man börjar på att ha deflaterat den här gröna bubblan då, vad det gäller värderingarna framförallt. Jag tror väldigt starkt på liksom att det här är ett viktigt tema för alla typer av företag, liksom hållbarhet, grön omställning och så vidare. Men man måste ju inse liksom att det kommer inte till vilket pris som helst. Värdering spelar faktiskt en roll. Men är det dags nu då? Då har du fått en tillnyktring, du har den strukturella trenden, du har fått en tillnyktring. Ska jag köpa Vestas? Låt mig säga så här, jag är inte helt övertygad om Vestas marginalvändning än. Vi tittar på Siemens Gamesas problem, vi tittar på Nordex problem, vi tittar på Vestas problem. Problemet med turnarounds är att de ofta tar lite längre tid än vad man hoppas på att de ska göra. Men det vi ser på den positiva sidan i Vestas, det är ju att du börjar få en orderingång, och inte minst du börjar få en orderingång från USA. Efterfrågan tror jag finns där. Sen är det mer frågan, kan man få ut det här på den nedersta raden? Och det är ju det som jag kan tycka har varit besvikelsen i Vestas. Problem med kostnader, problem med logistik, problem med så här produktionsprocesser. Jag skulle nog vilja se ett par rena kvartal från dem innan så här, liksom, vi är beredda att trampa på gasen här. Nu har vi en liten position i Vestas. Vi vågar inte vara rena i den, för att det är ändå så pass mycket som rycker i det, så vi har tagit en halvvikt i Nordenfonden. Men jag är inte nära att gå övervikt i den idag. Jag tycker det finns andra mer intressanta spel inom förnyelsebar energi. Som till exempel? Alltså, som till exempel OX2 som projektutvecklare, som jag har pratat om tidigare, tror jag, i DTV. De har ju precis som allt annat haft en horribel höst här. Aktien har gått från 80 kronor ner mot 50 kronors nivå. Just nu var nere på 44 som lägst, då köpte vi mer. Men det är ju mer av en projektutvecklare som sagt, och inte lika exponerad mot själva turbinsidan. De har ju i princip inte projekt på egen balansräkning, så att nedskrivningsrisken är ganska liten. Och sen så är det mer en fråga liksom att kan de sälja av projekt över tiden. De sålde ett projekt här om veckan i Polen till oväntat bra pris faktiskt i det fallet. Det var ett litet projekt och så vidare, men de säger själva, och jag har hört på dem på ett par presentationer hos fondkommissionärer de senaste veckorna, att vi har en väldigt bra pipeline här för slutet av det här året. Kan de leverera på den och få ut de volymer som de som säger till fortfarande bra priser, så tror jag det finns ganska mycket uppsida i den aktien. Den handlas på P8 ungefär på konsensusprognoserna på 2024, så att den är prissatt för en fantastisk framgång.